Jag ville göra människorna som det var, som det inte fanns bilder på. Men det jag försökte. Den världsberömde fotografen Lennart Nilsson har avlidit, 94 år gammal. Nilsson föddes 1922 i Strängnäs och började sin karriär som reportagefotograf åt bland annat bildtidskriften C. Nilsson var dock mest känd för sin banbrytande titthålsfotografi inom medicin. Hans mest kända verk är filmen Sagan om livet och boken Ett barn blir till. Och han var den första som lyckades att fotografera ett levande foster inuti livmodern. Det här är några av Lennart Nilssons mest kända fotografier. Det första föreställande människoäggets utveckling mot ett foster. Och den här bilden är kanske mest känd av alla Nilssons bilder. Den finns även med i boken Ett barn blir till. Nilssons medicinska fotografiarbete innehöll också mycket detaljerade bilder på sjukdomar. Här är en bild på lungsjukdomen sars på mycket nära håll. Men han var också känd för sina porträtt och här har han fotograferat låtskrivaren och underhållaren Pavel Rammel. Lennart Nilsson blev flerfaldigt prisbelönt genom åren och blev också hedersdoktor vid Linköpings universitet. Förutom medicinsk fotografi har även Lennart Nilsson fotograferat och dokumenterat det svenska kungahuset sedan 1940-talet.